has been forwarded directly to Mama. Ask for the Öresunds target. Välkommen till Kastrup Lufthavn. Vänligen håll deras bagage under uppsikt. Reisen i grupperna radikala feminister och fanatiska islamister. Deras bagage är blivit transporterat direkt till Malmö. Spör efter Öresunds target. Vad fin den är. Ja, tack så mycket. Tack. Tack. Oj, vad den är fin. Ja. Åh, vad fin. Ja. Vad är det för sort? Det är en Epic. Åh, en Epic. Åh, vad fin. Oj, oj, oj. Ja. Vad har du själv där för någonting? Ja, det här är en blandväska. Ja. Det är lite Epic och lite Samsonite och lite vanlig kundvagn. Egentligen är det en gatuväska. Ja, vi hittade den i Spanien. Vi blev så förtjusta. Så vi tog hem den. Ja, det var ganska svårt att få den genom tullen. Den var full med kokain och amfetamin. Ja, vi fick avgifta den. Oj då. Vad heter den? Persbrandt. Vad heter din lilla röring där? Ja, det här är lilla Leonor. Det är ett utställningsex från en väldigt exklusiv butik på Östermalm. Och nu ska hon få följa med husse på affärsresa till Zürich. Oh. Ja, det ska du. Ja, du är så duktig. Åh, vad mysigt. Ja, det är mysigt. Men alltså, det är så mysigt. Ja, men det är mysigt. Ja, men gud vad det är mysigt. Ja, det är fruktansvärt mysigt. Ja, det är så mysigt som man... Ja, man kan spy trasor. Ja, ja, det är det. Ja. Det är sjukt ja, mysigt. Det är, gud vad mysigt. Ja. Ja, och vet du vad det är? Men vad är det? Det är mysigt. Ja, det är ju det. Ja, det är det. Ja. Ja, Persbrandt har inte kunnat följa med för han har haft fotboja. Nej. Ja. Ah. Nej men tata Persbrandt, har du haft en liten fotboja på dig? Ja men nu har vi klippt bort den så nu kan han följa med igen. Ja. Lilla Leonor är ju väldigt resvan. Hon är ju sån här tävlingsväska. Så vi har ju varit runt hela Europa och tävlat i sån här bagility. Oj. Jaha. Vad värst. Ja, vi kanske skulle kunna visa ett litet moment. Ja, det vore ju fett nice. Då gör vi det. Då vi ser här. Så. Ja. Leonor. Ooh. Ja, nu var du duktig. Ja, nu var du duktig. Åh, vad duktig. Oj, oj, oj. Men titta, det tyckte Persbrandt om. Ja, titta där. Ja, titta. Ja, men Persbrandt kan ju inte så där avancerade grejer. Men lite enklare tricks, det klarar han av. Sitt, Persbrandt. Duktig pojke. Ja, duktig pojke. Så, så. Ligg. Du ska ligga. Ligg. Ja, ligg. Så. Ja, ja, vad du kan. Ja, vad du kan. Vad duktig du är. Ja, vad duktig du är. Ja, du är duktig. Titta på det här. Spela död. Ja, trovärdigt. Nej, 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 nej. Men nu är det något som inte stämmer här. Lilla Leonor, hur är det med dig? Hur mår du, gumman? Jag känner inte... Nej, men titta! Hon har fått necessär. Ja, så ber vi nu alla passagerare med flyg SK-175 mot Zürich med avgångstid 7:30. Med en gång tar jag från lufthavnen och tillbaka till ert hjem. Och tar ert business meetings på Skype eller Teams. Det är både mer miljövänligt och mer ekonomiskt fördelaktigt för jeres verksamheter. Tack och farväl! Det är ju fan! Det är tredje gången den här veckan som det här händer mig. De som har drabbats hårdast av den här pandemin, det är inte de äldre eller de multisjuka. Det är ju vi,
affärsresenärer. Vad ska vi göra av alla våra jurybonuspoäng? Man känner sig oönskad på något sätt. Men du, minns du hur det var förr? Kommer du ihåg när man flög till New York? Redan nu det känns som en svunnen epok. Man bokade ett möte med lunch på Grand Central Oyster Bar. Prata lite siffror och sen så var man klar. Kommer du ihåg när man flög till LA? Bara för att på sin offert få ett nej. Sen så blev man bjuden på party i Philip Hammars kåk. Kommer du ihåg när man flög till New York? Förutsättningslöst för att boka en tid för ett annat möte i Hamburg med ditt flyg portugis. Kommer ni ihåg när man flög till Berlin? Kommer ni ihåg när man flög till Berlin? Bara för att dina Amen.